بتنام مصطفى او يا شفم القمر او يا فادي راك ده هند ليت اتمان غوسنيت وخويتي سكولا ده انت ما كان سبروكيت وكم سير ما تمان راه ده يا فلو ده متهم هوت ده هلا سامحلت ده دم خوت مين برو فيلي يا خوت الله الله من ديل بفكس ادوار ما او بيجا ات بتر سامحلة ديل باوكسو اتيل باندرا استلت فاتسي اسكي سوم يو يود دو För 5 år sedan så var jag med och startade Öster i samhället. Där fick jag chansen att komma ut från skiten och bli en förebild och börja hjälpa ungdomar istället. Och nu kan ni hjälpa oss. Öster kommer att spela samhällsmatchen där du kan vara med och ge det du tycker är värt. För att hjälpa flera ungdomar som är där jag har varit. Hjälp oss att hjälpa och tack till er som är med oss.